God morgon alla krigare och kämpar. Och nu är vi framme vid dag 6. Och det är idag Sveriges nationaldag. Som inte jag kommer att fira på något sätt. Jag vet inte riktigt vad man ska fira. Det känns lite som att det finns ingenting att fira, för att man får ju knappt ens ha svenska flaggan uppe. För att det är... ja. Det är fel, anser man. Men i alla fall det är dag 6. Och jag har nyligen kommit upp. Jag vaknade före larmet idag för en gångs skull. Och lite piggare än tidigare dagar. Så jag kanske har sovit lite bättre i natt förmodligen. Så jag har precis varit uppe och gett katten mat. Men idag gick han inte ens fram och sniffade på oss. Han gick bara därifrån. Innan jag hann att ställa ner. Så ja, men han äter väl vartefter. Så det är samma rutin som alltid. Löpande 25 minuter och sen frukost. Skulle kunna gå ut och köra. Det förslag för att göra. Det är fruktansvärt varmt. Jag kollade termometern nu innan jag gick in i mitt rum. Och det är 21 grader ute redan. Och klockan är bara 7. Här var ju någon jävla jobb idag. Oh. Så nu ska jag dra på mig mina dojer. Ställa mig på bandet. Köra mina 25 minuter. Så syns vi lite mer senare. Ja, och sådär då. Nu är det då äntligen dags att åka ner och träna. Det är dags för axlar idag. Och lite traps. Ska efter det ner till affären. För att köpa det jag glömde igår. Grönsaker, pitabröd. Lämna tillbaka lite som mamma hade skickat efter som ska tillbaka. Ja. Får se om det blir någonting mer handlat. Det återstår att se. Men nu ska jag åka ner. Ska köra mina axlar. Har idag både Carnage och Venom med mig. Vilket innebär att Venom är bara pump. Men nog babblat. Nu ska jag sticka iväg. Så vi syns ner på gymmet sen. Ja, och nu är jag då nere på gymmet. Och det är helt öde här. Jag misstänker att det är för att många är lediga idag i och med att det är nationaldagen. Och eftersom det är så bra väder så ligger nog de flesta på playan, skulle jag tippa på. Men inte jag. Så jag har precis blandat i min PVO. Har den här. I min snygga kroppsbygget shaker. Och idag så består den av Carnage, som jag sa. Och sen hade jag även i en skopa av Venom Pump. Och som jag sa, den här är helt steamfri. Så den har varken koffein eller beta-alanin i. Så du får bara pumpet av den här. Den innehåller bara citrullinmalat, L-arginin, glycerol, monostetrat menar jag. Sterat står det. Vindruskärnsextrakt, L-norvalin, taurin och natrium. Och sen har jag även en skopa kreatin i. Så, ja. Det var bara att slänga i sig den där. Och sen går vi in och kör igång axelpasset. Jag har ju gått om plats nu. Så häng med så kör vi igång här. Come clean, hey, yeah. Woke
up to the same old shit. Same old rabbits playing same old tricks. Same old habits with the same old stitch. In the arrow splits big as egg rolls, bitch, I don't care. I've been keeping overstimulated just to compensate for all the problems I've accumulated. Got a brain full of chemicals for the pain, just a victim of the pharmaceutical drug game. Check it out, I got a couple things on my chest now. They keep weighing on me, got me feeling stressed out. Drugs aren't helping, all I do is feel suppressed now. Fuck it, I'ma have to come clean. Fuck it, I'ma have to come clean now. Better tell my team that I'm ducking off the scene now. That don't mean I'm leaving here forever, but I'm leaving for the better. I'm moving on to better things now. I'm moving on to better things now. Can anybody out there hear me? Hear me? Cause I just wanna say one thing. One thing. By now my hands and my soul have gotten filthy. Filthy. And it's taking everything for me to come clean. Yeah, we all got problems every day. Bloodstream full of things I can never say. What's the big deal anyways? How I celebrate? One love, one light, every day I demonstrate. Ay, I ain't tryna tell you about my complications, cause it's obvious my head is occupying constellations. My relation without a space, a full-time basis. I'm too far, chasing a shooting star, baby. And I don't think that I can make it back now. It's hard for us to change the way we act now. Some people never dig the way you're pout now. Looks like we stuck up in our ways. It looks like we stuck up in our ways now. Feeling like a break, need to find a new escape route. Just evacuate and pull the lever, cause I'm ready for tomorrow. I'm moving on to better days now. Can anybody out there hear me? Hear me? What was that? Cause I just wanna say one thing. One thing. Now my hands and my soul have gotten filthy, filthy. And it's taking everything for me to come clean. Hey. Yeah, my hands dirty like my thoughts been. Swimming in the filth I've been lost in. I'm so tired feeling boxed in. Cause trying to stay clean is exhausting. I ain't proud, everything around so filthy. So I keep my head up in the clouds. I ain't proud, everything around so filthy. So I keep my head up in the clouds. Yeah, it's Lox. Shout out to my man, WY on the track. Yeah. Why? Yeah. Why is it so easy to be filthy? It's so hard to come clean, shit. All right, gott folk. Där var dagens axelpass klart. Och det är lite jobbigt att hålla upp kameran, måste jag säga. Ska se om jag hittar någonstans och ställa den. Vi får ställa den här uppe på den där. Den här lilla. Nej, fan, det blir för högt. Ja, jag får sätta mig ner och så får jag luta axeln emot mig. Ja, passet är klart. Och det blev riktigt kanonbra som ni såg. Trots att det är varmt och energin inte är på topp. Det blir så när det är varmt. Man slår till och går ner i energi. Ja. Men jag försöker pressa på i alla fall. Och ja, det blev bra till slut i alla fall. Som ni såg så körde jag lite hold på sidlyften på maskin. Brukar göra det ibland för att det är skönt som variation och
den tar något fruktansvärt. Körde 5 sådana set och det... Allt var inte roligt. Så, ja. Nu ska jag dra in med min BCA som vanligt. Sen bör av ner till affären. Lämna in morgonrocken som mamma hade fått som hon skulle skicka tillbaka. Den var väldigt luddande. Så jag tog med den för att lämna in. Och sen ska jag handla lite. Får se om jag kanske köper med någon glass. För att när det är så här varmt så får man äta glass. Det är tillåtet. Ja. Men jag har inte så mycket mer att tillägga just nu. Jag är bara allmänt slut. Så vi hörs mer hemma lite senare sen. Ja. Och där är det dags att avsluta denna dag. Och trött som alltid och varm. Det är fruktansvärt varmt just nu. Enligt våran termometer så ja, det stämde ganska bra. Det är 20 grader ute. Och klockan är trots allt 22:30. Så jag fönstret får vara öppet i natt. Det kommer inte enligt väderappen att gå ner lägre än 16 grader. Så det blir nog kul det här. Och imorgon ska det bli runt 26 och åska. Perfekt. Ja. Tack ska du lägga sig. Ta mina ZMA-tabletter som vanligt. Och bara lägga sig och sova. Härlig sömn. Imorgon är fredag. Woho! Gillar fredagar. Ja. Imorgon vet jag inte riktigt. Jag har inte riktigt bestämt än om det blir armar eller om det blir ben imorgon. Vi får se hur jag känner i benen imorgon, för att idag har jag fortfarande ganska bra träningsvärk efter gårdagens benpass. Nej, i förrgår. Igår körde jag i rygg. Nu är vi i rygg. Och jag hoppas att ni har gillat dagens axelpass. Jag vet inte riktigt om jag har haft med alla övningar tidigare. Det kan vara någon som jag inte har haft med på film tidigare. Och som vanligt när det gäller axelpassen så är det mycket supersets. Jag försöker gå relativt tungt, men när jag kör supersets så är det inte allt för lätt att köra så tungt. Hunterpressen till exempel, det gick jag på 22,5. Och det beror på att jag vill inte gå på en vikt högre än där jag kan klara minst 8 reps. Och det beror på att jag har fått höra att för muskeluppbyggnad, för muskelmassuppbyggnad, så bör det ligga på ett repsantal på mellan 8-12. Och då vill jag inte gå på en vikt där jag kör mindre än 8. Det beror lite på dock vad jag kör, till exempel bänkpress och sådär. Men just axlar, nej, då känner jag att det är bättre att ta en vikt där jag kan köra 8. Men jag ska sluta babbla nu, för jag måste gå och lägga mig. Jag är supertrött. Så jag säger tack för idag. Och på återseende imorgon. Så får ni ha det så bra så länge. Och ta hand om er.